det är ett polka och sitta och glafion. Det är Johan Karlssons ö. Det är Einar och Ada på varsin stol och med varsin kaffejul. Och i rummet för Anna och Ada skurit och soffan tar sig ton. Hon tycker att det kan räcka nu med en sottingsbidrag som finns i kaffe i Uke Johan Karlsson. Kök, ni får ej spela, med företaget rasar. Ner nu får det vara, slut nu åker flaskan. Ut för vi vill inte se våra gubbar komma vingarna på sten. Har ni käpp på i kärringar och vi tur, vi vill ha inspiration. Och en sak ska vi säga lurent ut om vi kärring tar sig på. Kan vi säga så jävlar som råda mod, vi vill på harmoni. För det spel som kommer från gubbars inspiration kommer ej från vänner. Som finns i kaffe i Uke Johan Karlsson. Köken i fåra i spela, mer för taket rasar. Ner nu får det vara, slut nu åker flaskan. Ut för vi vill inte se våra gubbar komma in här på sten. Kaffe i Uke Johan Karlsson. Tjuksin ska vi spela, med för inget rasar. Ner och flaskan åker inte ut för den har tagit slut, så kanske ni får se glada gubbar kommer vingar på snitch och hej.